Ringside.
Tjena du! Ska jag gå dit ner eller vadå? Man klappar dig på bröstet, ja, så duktig är du inte. Körning på Alingsås då? It was very good! Very good? Very good! Very good! Gjorde två stycken riktiga 30-35 minuters pass. Och sen så körde jag ett, vad körde jag nu i slutet? Totalt? Ingen aning. Måste varit närmare 30 i alla fall, men jag gjorde paus på en kvart, eller med, efter en kvart där. Men jag är riktigt nöjd med körningen. Mm. Och Koffe som filmar här. GoPro idag. GoPro, GoPro. Yeah. Ja. Stick. Hur åksugen är du? Skala 1 till 10. 8, 9. Om 10 abstinens. Jag gillar det. Känner du? What the fuck you doing? Vi har massa GoPro-filmer vi ska kolla nu på snabbt.